Ja, Pekka, vi var lyssnade på en av världens största fondförvaltare inom räntefonder, Pimco. Ja. Mm. Deras chefstrateg. Jörgen Fels. Ja. Mm. Tidigare chefekonom på Morgan Stanley. Just det, och du var lite imponerad innan vi började gå på djupet i det. Ja. Sa det var deras advisory board. Så ja, var... precis. Det var, de hade Ben Bernanke som chef för deras advisory board och mm. de hade bland annat Gordon Brown i den och Jean-Claude Trichet, den gamla ECB-chefen. Så att det var ju name-dropping på hög nivå. Ja, det var name-dropping. Men hur som helst, den här gruppen då som är totalt 6 personer vad jag förstår har utarbetat tillsammans med Pimco mer långsiktiga frågor, eller långsiktiga trender eller vad man får säga. Ja. Vad man tror om världen, världsekonomi och politik närmaste... Ja, 3-5 åren. 3-5 åren. Mm. Vad tar du med dig? Vad tyckte du var det, liksom det som var mest överraskande? Eller? Ja, kanske inte mest överraskande, men det intressantaste var ju att de trodde på en amerikansk recession, liksom, typ 2020. Och det han pekade på, Joakim, det var ju framförallt då att den fiskala liksom, stimulansen som kommer att bli betydligt mindre. De här utgiftsökningarna som Trump och kongressen har beslutat om, de löper ju ut. Och nu pratar vi 2020, för jag menar det är de som är precis är satta nu här, ja, när man gjorde skattesänkningsprogrammet. Ja, skattesänkningar och sen gjorde man även utgiftsökningar. Ja, just det, som kommer rulla på både 2020 i år och nästa år också. Ja, precis. Och sen samtidigt stramade arbetsmarknaden, inflationen kanske kommer, Fed kommer att höja räntan. Och då tror ju de att USA riskerar att gå in i recession 2020. Och sen är ju val om 2020. Ja, det har man nästan glömt bort. Det blev lite sådär ett uppvaknande. Ja. Och då kommer ju liksom spänningarna, de politiska spänningarna att öka. Vi vet ju dessutom inte riktigt hur det här mellanårsvalet kommer att utfalla som sker nu i november i år. Så att en recession i USA. Man tror väl att Europa ska dras med. Det är klart. Det de också trodde var att den här recessionen, som, om den nu kommer, inte blir så djup. Men däremot blir den mer långvarig än tidigare. Ja, vad beror det på? Nej, men det beror ju på att dels att centralbankerna, alltså penningpolitiken, är så pass... Det finns ganska få instrument kvar liksom, att stimulera. Och snarare såg de en risk att om man skulle komma med så här budgetstimulans och sådär som leder till ökade överskott och sådär som vi säger då är negativa. Mm. Men Europa dras med, det var lite budskapet, men kommer ändå lite senare vad jag förstår i sin recension. Ja. Och där tyckte jag var lite positivt, det var ju att de pratade om att som vi ligger efter USA så har inte skuldsättningen blivit särskilt hög i börsbolagen och så här. Det fanns ju en del på skuldsidan är det ju positivt för Europa att man inte har kommit så långt. Ja, ja. Absolut. Och det talar väl liksom på något sätt för deras scenario med en ganska grund recession. Men att det blir liksom långvarig. Mm. Skuldsättningen är inte lika hög så det blir inte samma chock som liksom 2008. Men samtidigt så är då stimulansåtgärderna är ju i princip inte obefintliga men blir väldigt svårt att liksom stimulera ekonomin i det här läget. Men också att det finns även vinnare i den här typen av fas som ekonomin går in i. Ja, men det blir sannolikt mer stockpicking både på val bland obligationer och bland aktier. Det var ju tydligt att det kanske går ifrån index lite mer. Ja, vara mer aktiv kommer det att krävas. Mm. Att det kommer inte bli lika lätt att tjäna pengar som det har varit nu sedan den här finanskrisen. Mm. Det tänkte jag på. Sen, något som kanske inte var så kontroversiellt som stämmer med alla andra, det är ju liksom att man lite mer på kort sikt är man ju väldigt positiv USA och USA-börsen under det närmaste året. Ja. Man har över Europa lite för att det är bättre vinsttillväxt i USA. Det finns bättre förutsättningar där med de här som du var inne på. Stimulans, skattestimulanser. Ja, skattestimulanser fortsätter ju att verka och som sagt var, ekonomin går ju hyggligt bra i USA på närvarande. Medan det är lite trögare i Europa samtidigt som det är lite så här, vad ska man säga, politisk turbulens liksom Italien. Den har ju vaknat till liv igen.